Vi är i en litauisk mataffär, men det finns svenska produkter i den här affären av någon anledning. Jag ska visa er här, lite kryddor. Ser ni? Jag ska visa. Paprika. Paprikapulver. Organisk. Ekologisk. Svartpeppar. Sen har vi basilika. Basilika. Kanel. Kanel. Bra. Vi ser. Oregano. Oregano. Det är som på engelska. Oregano. Ska vi se. Vad har vi mer? Vad har vi mer? Rosmarin. Rosmarin. Där ser ni, rosmarin. Kanon. Och vi har kardemumma. Kardemumma. Cool.